to get fucked. I know it's a woman. God, obviously, I'm not you can never thought that. But. Men vi går all det är bara spel. Vi går. Ja men alltså jag alltså bara för du fick det. Liksom du fick ju Minecraft, Nintendo också, det blev spel alltså. Du fick ju massa spel. Och dessutom vissa spel du spelar. Det är de spel jag. Super hot. Kan man det? Nej. Då laddar man ner mods på Nintendo. Nej, alltså vadå? Nintendo, hur fan laddar man ner? Ska du göra det? Bara. Man måste typ koppla in den i datorn och ladda ner program och hit. Fan, du joinar någon. Det är ju dum alltså. Boka min telefon. Nu hör de vad du spelar. De bara Super Mario Odyssey har dess trashes på. Fan, vad dåligt. I kinda got like all the way up to the free wall. Yeah, I know. It's like it's kind of confusing. I got the way all up to the slippery wall, now I just forgot how to walk. Oh my god, who am I so bad? Oh yeah, I'll hug him up. Jag vet, jag har vunnit, hur många gånger har du vunnit spel? Jo, vi är exakt lika bra. Det fick du dessutom. Det var faktiskt jag som gjorde att vi... Vilket konto körde på? Vilket konto körde på? Vems konto? Can you push me out of offline? Den tredje sidan någon. Darker side. Det fick du. Can you please... Viggo, vilken är musik, du vet den där helt omöjliga banan? Eller alltså jag menar inte den där det är alla de fyra. Jag menar den där, det... Do you hear me? Så ska man typ göra en jävla parkour, sen så är det typ lava och det slutar aldrig. Sen åker man på ett moln, så kommer det... Jag har till och med vunnit den. Jag satt... I know how to do that basic stuff. Det var länge sedan. Jag kommer inte ihåg. Okej, jag kan inte klart det. Jag kom dock till sista steget. Vilket du vet när man ska... Vilket du... All of them will follow me. Alltså, vet du vad jag gjorde? Jag kom till sista. Vet du vad man kan skippa två jävla delar? I den. Gör. Det sa du inga att ta det. Eller dinosaurier. Ja. Man kan bara glida över två delar. Där jävlar har du oss. Vi ska få Half-Life. Vi ska få Half-Life. Det är first person shooter i världen man ska överleva över som. Folk säger att det är det bästa vi har spelat någonsin. Du är så överens. Bro, I keep on hitting my head on that ground. Fuck off! Komalala, komalala, sevesta. If some Christ gonna hit him in his chest. Bro, Pink, just come down. Sevesta. Pink, come down. Not
safe. I'm in it. You. Samma lagt ökar jag fått. Jag menar 500-600 månader. Det kör jag för att jag har video. Det var vad jag vill. Dress, rice, skapare, salia, viol. Jag får gå. Det är så här vi gör då, du gör. Kristoffer. Kristoffer, du vill veta. Welcome to the Tower. So, please, it's okay. Bang, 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 bang.
music. Sir, may you rate my combo out of he's Daisy and I, but he's using the wrong music. Bro, you're not tiptoe. Oh, no, J3BU, you're not J3BU. Oh my God. You can hear him breathing, bro. Actually, well, he left.